exakt. Men har du stor erfarenhet av att laga tårtor eller baka tårtor? Nej. Gud vad gott. Det har jag inte. Men nej, jag är väldigt dålig på dessert, men jag gillar också det här med att jag alltid får de här uppgifterna när jag kommer till er, att det är lite som att jag är en sån reareporter, alltså som ett barn. Ja, som är synnerligen flexibel. Testa milkshakes och sånt där. Nu måste vi testa den här då. Gustav också. Jag har ju sett dig äta tårta, det var ju en episk upplevelse. Men du är umgås lite med barn, hör jag. Jag har ju barn. Ja. Nu har de inte börjat äta tårta. Nej, inte börjat äta tårta ännu. Ja, det här är suveränt. Ja, men var det? Otroligt. Det jag ska säga dock, jag fick en brain freeze. Det här trodde jag inte var möjligt. Nej, verkligen, jag med. Du också, ja. Det är väldigt jordgubbarna, va? Det kan vara jordgubbarna, alltså. Brain freeze på grönsaker, eller vad det nu är. Verkligen. Ja. Från det ena till det andra, hur känner du inför att det här med Mando Diao? Har du lyssnat mycket på Mando Diao, Linnea? Nej, men jag gjorde det tidigare. Sen började jag jobba på P3. Jaha. Och då började man ju hata allt som spelas i P3. Mm. Förlåt för det. Spelas vi i P3? Ja, men ni gjorde det ganska mycket. Ah, okej. Okay. Och så att jag har ju tappat allt liksom, all den här kärleken man hade för Veronica, Håkan och Gustav och alla dem. De har ju sagt att ruttnat bort inom en, men jag kommer kanske komma tillbaka en dag när jag byter network. Blir du jätteledsen? Nej. Lite ledsen blir du? Nej, absolut inte. Han tittar på ska du ha en bit tårta till? Nej, jag tänker bara på de där. Det är det gänget. Det är också en svunnen tid för mig. Vilket gäng då? P3, Veronica, Håkan. Nej, kom ihåg. Du vet vad jag pratar om, va? Hultsfred 96, kommer du ihåg, va? Så jävla kul. Men, ska vi säga skål då? Ja, det tycker jag för göra. Vad? Gustavs nystart? Nystart. Nyskild. Ja, det är väl det. Linnea, tror du nästa vecka så ska vi göra något som du verkligen vill göra, känns det som. Ja. Limmig knäskål. Men du måste släppa den jävla knäskålen. Vi får se vad det blir. Gustav, vad händer nu då för dig? Ska du släppa någon kort? Vi har snart gått i aktbräck. Ja, jag ska gå ut på krogen och ragga. Ja. Nya musiker. Ja. Jag är, I'm available. Fuck me. Ja. Sen också så är det ju så att jag har hört att du gör några vandringar nu, musikaliska vandringar. Går du berätta om dem kort på 45 sekunder. Ja, det gör det. Elevator pitch. Jag har tagit fram en studio som är 100% mobil. Vilket innebär att du kan spela in din skiva var som helst på jorden. Och då frågar jag dig, vill du vara en källare i Akalla eller vill du vara på toppen av ett berg? Och jag väljer på toppen av ett berg. I alla fall inom den kommande framtiden. Så jag vill vara där ute och spela in och ta in naturen bara. Och skriva musik på och producera musik. Varför?